Hallå YouTube, idag är det lördag. Melvin och hans kompis Karl kör lite cross på åkern. Anna håller på och ryktar hästarna. Och jag tänkte att jag skulle börja titta på fyrhjulingen. Vi har ett problem och det är att gasen hänger sig. Så vi får skruva i den förgasaren och se vad det kan vara för fel. Men en bra morgon helt enkelt. En bra morgon. Vad gör ni? Vi sen åkte dit Ja. och de var inte hemma. Nej. Och sen så hörde vi något där inifrån. Ja. Och så gick vi in och kollade, men det var ingen där. Så här inne vid banan. Ja. Och så körde vi bara ett varv var och sen också igen. Gick det bra då? Ja. Vi kör här hemma lite grann. Eller var det hårt? Det var väldigt mycket liksom blöt sand. Aha. Och sen var det liksom så här djupt med vatten på ett ställe. Aha. Så man gled bara när man försökte köra då. Får ni köra här istället? Ja. Så, då ska vi se om vi kan ta och borra bort de här popniten. Jag tänkte jag skulle ta bort själva motorhuven så det är lätt att komma in till kylet. Köra i en diskmaskin eller diskmaskins tablett. Låta den gå ett tag och sen tappa ur vattnet. Och sen efter det skruva ner kylet och så in och löda det. Så vi börjar helt enkelt. Jag vet inte om det här är original med popnit eller om det ska vara en riktig bult. Vi får se det sen när vi ska sätta tillbaka motorhuven. Men det verkar som att detta har bytts ut tidigare. Får se hur det ser ut sen när vi får dänet. Så. Å andra sidan är ju redan löst. Så det ska egentligen bara vara att släppa motorhuven nu ifrån sitt fäste fram och sen lyfta den. Vi kan lyfta den. Så. Oj ja. Jag kan lyfta in den här kanske. Som ni kan se här nu då så har vi en spricka här. Och det är på grund av att när pumpen trycker upp vattnet så trycks det ut här. Och sen så flyger det ju runt överallt och blir smutsigt. Varför den här sprickan blir är ju troligtvis för att det blir ett frist mellan kylet och pumpen.
Och vad jag har sett på många traktorer så sitter det ett fäste här uppe som går till detta fästet här nere. Men här har de satt, jag vet inte om det är original, men det sitter ett fäste här vid sidan som går hit. Och så har de då tagit en kabel, en eltråd egentligen, och satt fast med. Men vi får se om vi flyttar det fästet upp hit igen för att bibehålla den styrkan här istället för dit ner. Så nu ska vi egentligen, tanken är nu att vi ska starta traktorn, häva i en disktablett och så låta det gå runt för att vi ska passa på att göra rent kylet och hela systemet när vi ändå är igång. Då ska vi se. Jag har en disktablett här så jag stoppar i den här. Så får jag bara egentligen låta traktorn nu gå ett tag och bli varm. Och så får detta rensas. Hur länge? Kanske en halvtimme eller någonting. Så att det får släppa allt gojs inuti. Det blir spännande. Så, nu har den gått ungefär i en halvtimme, 40 minuter. Så nu tänkte jag att vi skulle försöka tappa ur kylet. Som jag kan se det så är det ett litet hål här i botten, eller en kran. Så om vi kan försöka släppa på den kranen. Nej, det får jag ha något verktyg till det. Nu ska vi se. Vi kan få den till att släppa. Jajamän. Om inte det har satt sig i botten här. Ja. Och vi tappar ur det. Det är väldigt smutsigt. Väldigt smutsigt. Så under tiden som det står och droppar ut så kan vi släppa på de här. Vi ser här om vi kan. Så det var ju lätt. Sen hade de ju satt en eltråd, jag tror bara en elkabel här. Vi kan dra ut. Så. Släppa den lite till så slipper det bli problematik sen när vi ska ha dänet. Släpper det lätt. Så. Så. Det vi har kvar nu det är ju där nere givetvis. Ska vi se här. Om vi kan släppa den här. Det låter fint. Det här är ju tumnycklar. Jag var faktiskt och köpte på Biltema för ett tag sedan för jag tänkte att det är lika bra att köpa det. För det är ju både faktiskt millimeter och tum. Jag vet inte om det är så att de har haft tum hela vägen på den här traktorn en gång i tiden när den byggdes. Och sen efterhand som man fixar den så byter man ut dem där. Så kan det ju faktiskt vara. Så vi kan lossa på den här. Det gick ju bra där med.
liten bult som har gått av än så länge idag. Det är ju lite kul. Så. Har vi den nedersta slangen kvar med. Vi kan lossa här. 2 slangklämmor har man satt i. En gång i tiden. Jag kan släppa det här lite. Jag är ju alltid lite stressad. Så vanligtvis brukar jag alltid, eller aldrig, skruva isär en slangklämma för mycket, utan alltid lite sådär på gränsen. Men det känns rätt så skönt att skruva den tillräckligt, men det bara är att inte den trycker även fast man inte tror att den ska göra det. Kolla där. Så det gick ju bra. Flyttar vi undan den. Undan den. Nu ska det, med alla konstens regler, bara vara att ta loss detta. Så. Nu har vi kommit så här långt. Så vad jag ska göra egentligen, jag ska göra rent och så ska jag försöka kallöda ihop detta och hoppas att det blir tätt helt enkelt. Följa med brorsan och handla på Ica. Ja, med Karl. Och med Karl. Ja. Melvin har en kompis hemma och de skulle till Ica, så då sa jag att då kan Melvin få följa med, eller Bebbe få följa med, och det ville de att han skulle göra. Så nu tar de min cykel och cykelvagnen och ska de cykla med honom till Ica. Så, nu har vi kommit in. Det har till och med blivit mörkt ute. Vi gör, vad heter det nu? Enchiladas gör vi. Enchiladas. Det är ju alltså en form. Man blandar lite köttfärs med lök. Och så i såna här bröd. Och så ska det läggas på, vad heter det? En sås. En sås, ja. Rätt över. Det är gjort med lite grädde och vitlök och crème fraîche och tomater och grön chili. Det här är ju någonting som jag tycker, det här är gott. Det här är riktigt gott. Det är i och för sig, det är med fett och, men det är gott. Och så blir det tomaten uppe på det, va? Yes. Och sen ost. Och sen så ost, in i ja. ugnen. Vad gött! Så efter Anna lagt på tomaten så ska det på lite ost. Och sen när osten är på så ska det in i ugnen i ungefär 20 minuter. Sen är det färdigt och så ska vi käka och så ska vi titta på
Talang, nej. Melodi. Melodifestivalen. Jag har ingen koll. Så det ska bli gott. En god lördag helt enkelt. Tillsammans. Helt fantastiskt. Så. In med den. Så. Boop. Då var det klart. Kolla här, kolla här, kolla här. Så, ställer vi ner den där. Nu ska vi bara sätta oss och äta och bara ha det supertrevligt. Ja, mätta och belåtna. Nu ska vi faktiskt bara sätta oss i soffan, titta på TV och njuta. Bebbe har fått lite candy. Är du glad för det? Godis? Ja. Så ja, tack för att ni har tittat. Vi syns nästa video. Ha det gött. Tja!